kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått ganska så jämn inledning. Där är två Hurricane och Woodland. Invändigt ett She's Doing. Snabbare ut och tre Jersey Girl som tar ledningen. Laddas utifrån. Det gör också nummer 6 Cheers for Me. 6 Cheers for Me är på väg att köra sig till täten. Utifrån kommer nummer 7 Storsacke. På väg upp till passeringen för 500 meter kommer Storsacke och pressar och har avverkat halvvarvet på 1.11. Nu leder 7 Storsacke för nummer 6 Cheers for Me. Så det är 5 One Two Oh Boy först i andra spår följt av ett She's Doing. Strax ut på sista båt långsidans 7 Storsacke leder före nummer 6 Cheers for Me. Upp till 1000 meter på 1.13. Förledande Storsacke som har täten där framme. Sju Storsacke följs av Cheers for Me, sedan 3 Jersey Girl. Attacken kommer ner från kön ifrån 11 OM Go Gentle. På väg att lämna den sista svängen. Klar ledning där framme för 7 Storsacke. Galopp för 5 One Two Oh Boy. På väg in på upploppet, klar ledning för 7 Storsacke inne på upploppet. 7 Storsacke har en klar ledning före Cheers for Me. 3 Jersey Girl med det 7 Storsacke som drygar ut sista biten. 7 Storsacke. Diskvalificerad nummer 5, 1-2 Oh Boy. Sacke vinner den tredje avdelningen med Tommy Sackesson. Gratulerar. Tack. Ja, var det nära galopp idag eller? Ja, det var nära i första svängen men han redde ut. Ja, och sen vad kände du väl i ledningen? Ja, men då kändes han bra hela vägen. Och sista biten? Ja, var det oroligt? Nej, det var jag aldrig. Jag tyckte de närmade sig inte så mycket. Vad säger du om den här hästen? Ja, han har blivit bättre och bättre. Han gjort det. Förutom de här två galopperna haft emellan nu så har han ju gått riktigt bra lopp. Grattis! Tack!